sign up for Talkers or for Windows for Gabe. And in collaboration with Photo Gallery since 3-4 years, we've been teaming up to make the photo alternative photo book seminar also into a festival. This year is the first time it's going on for 10 days with lectures, panel debates, exhibitions, workshops that we're having, book stands on the last weekend where we invited small independent publishing houses from the Nordic countries. And then we also initiated in 2012 the Nordic Dummy Award. And the books that got shortlisted for the Nordic Dummy Award, you can see there around the corner. And next Thursday we're announcing the prize. I would like to thank also the association for Windows Free Photographer for this great collaboration. And yeah, Steve, who's the current director of Windows Free Photographer, will introduce the speakers today. And yes, I hope you enjoy it. Thank you for coming, and thank you also for our guest afterwards to be here. You know, there. So welcome. And Foto Festival Oslo is the jubilee. It's 5 years since the Fair City Photography started. And Forbundet Fri Fotografer also celebrates 4 years today. We have one big program this year. In this exhibition, there is 5 different exhibitions. There's, of course, the critics' favorites, the International Dummy Award, the Nordic Dummy Award, and last year's My Silence and Vinyl. But also the workshop we had Monday and Tuesday this week with the Hjalmar Holden. But of course, today we're here to listen to two lectures. First, I would like to introduce Tommy Arvidsson. He's going to speak in Swedish. So, that would be all right. I will translate if there's... Sometimes you need. Tommy Arvidsson has been working as a photographer and a photo reporter after finishing his studies from Oslo photo school in the 60s. He's also been a leader of the Association of the Swedish Professional Photographers. No, det har smugit sig in ett litet fel. Jag var leader av, vad heter det? Chairman av en sektion inom Svenska Fotografers Förbund som bara jobbar med fotobok. Ah. So you've been working with photo books for quite some time. Yeah. Also on this organizational level. Very interesting. You have had this interest and focus on photo books for quite some time. I have a very good overview of the Swedish. And today we're also going to have an insight into the Swedish photo book scene and the criticism of Swedish photo books. And you're also writer of critical photo books and regular contributor to the blog on photo books. Looking forward very much to this lecture. Thank you. Varför vi föredrar fotoböcker framför digitala medier.
Ring it good. If I'm getting it. A device so simple and intuitive. You sneak this out. Introducing the 2015 Kia Catalog. It's not a digital book or an e-book. It's a bookbook. The first thing to note is no cables, not even a power cable. The 2015 Kia Catalog comes fully charged, and the battery life is eternal. The interface is 7.5 by 8 inches, but can expand to 15 by 8 inches. The navigation is based on tactile touch technology, which you can actually feel. The content comes pre-installed via 328 high-definition pages of inspiring furnishing items. To start browsing, simply touch and drag. Right to left to move forwards, left to right to move backwards. Notice something else? That's right, no lag. Each crystal clear page loads instantaneously, no matter how fast you scroll. If you want to get a quick overview, just hold it in the palm of your hand and using just your thumb, speed browse to content. If you find something you want to save for later, you can simply bookmark it. And even if you close that. Jag tycker det sammanfattar väldigt bra varför fotoböcker är så fascinerande. Men nu ska jag börja med... Ja. Där har mitt namn igen och min mailadress. Om ni bara tycker jag pratar tull idag så kan ni mejla mig. Men jag har alltså jobbat länge, haft som jobb att marknadsföra fotoböcker kan man säga. Jag har jobbat med något som heter Svenska fotobokspriset. Och genom fotografen så har jag också jobbat i en stipendienämnd. Delat ut stipendier till fotoböcker. Och har fått mer och mer inblick i då under vilka förhållanden som fotografer som jobbar med fotoböcker arbetar. Och det är väldigt, det är en väldigt liten värld här, märker man. Jag tänkte prata lite grann om fotobokens ställning i Sverige. Den kanske är ungefär densamma här i Norge, det får vi se. Men, och så tänkte jag berätta om min blogg som heter Om fotoboken, som jag har. Och också presentera några svenska fotoböcker. Precis innan jag åkte hit så fick jag höra av en person som hade era inblick i norska förhållanden som sa att i Norge där känner de till jättemycket om svensk fotografi. Jag hade en annan teori. Jag trodde att vi inte har så mycket inblick mellan de nordiska länderna. Vad man gör i Danmark, Norge, Finland och så vidare. Utan vi har mer koll på vad som händer i Frankrike, England och så vidare. Ja, det är en känsla för, men vi får se. Det är kanske något nytt ni får se här i alla fall. Men det finns en bakgrund till fotobokens ställning idag som kanske är lite viktig att uppmärksamma. Och det är detta faktum. Så här många stillbilder kommer att tas under detta år, har någon räknat ut. Jag vet inte hur de har räknat ut det, men det är 800 miljarder. Och det är en summa som man nästan inte kan förstå. Men på något vis kommer det här att påverka hur vi som jobbar med fotoböcker och jobbar med fotografi liksom professionellt, hur vi uttrycker oss. Man måste på något vis ändra sitt sätt att nå ut. Och
de tekniska möjligheterna är ju som ni vet också väldigt goda. Man kan nästan inte misslyckas med 2-3-4. Det finns chefskuratorn på MoMA som jag har tappat bort namnet på, den nya. Så han sa i en intervju i alla fall att historians and curators are facing a situation quite different from what John Sarkovsky faced in the 60s. Then it was about access to images. Today it's the opposite problem, som ni ser. Och det här är lite grann det som ligger i tiden, när jag tänker. Det är en liten sak som man fäster på skjortan eller tröjan. Sen registrerar den vad du gör under dagen. Den tar bilder hela tiden. Jag tror det är var 30 sekunder. Där får man ställa in det så att den tar. Och sen laddar den upp allting till molnet. Och där kan man också katalogisera det efter, naturligtvis med GPS då, så att man kan se vad gjorde jag i Oslo, vad gjorde jag i Stockholm, vad gjorde jag den och den dagen. Så kan man, det är en slags life logging kallas det för. Det är rätt så, det är samtidigt lite läskigt kan jag tycka. Så att återigen då, det här, det gäller att göra ett arbete som kan intressera någon annan eller närmaste bekantskapskretsen. I början av 1900-talet då var det ju exotiskt och intressant när man reste utomlands till främmande länder. Men idag får vi söka oss större utmaningar. En som har tänkt i de banorna är Mischa Henner. Han har gjort en bok, eller 12 böcker, som är häftade, det är printed on demand, och de här böckerna redovisar bilder på hela solsystemet. Det är 6000 sidor, och varje sida representerar 1 miljon kilometer. Den börjar med solen och slutar med, på sidan 6000 så är den med på Pluto. Då kan man det här är naturligtvis ett sätt att utmana tanken på vad fotografi är. Och han har jobbat med andra projekt också. Han har till exempel jobbat väldigt mycket med Street View på Google. Suttit och fotograferat specifika platser. Han gick in på en sajt där man tipsade om var man kan träffa prostituerade. Och så sökte han upp de platserna på Street View. Och så tog han bilder på de här människorna som naturligtvis är suddade i ansiktet som står där. Så gjorde han boken. Så det är liksom ett nytt sätt att jobba med fotografi. Och det är också det här bildens uttryck är ju så, om man tittar sig omkring här idag. Alltså, jag är så gammal så att jag gick omkring och tittade på böcker på den analoga tiden, eller på utställningar, och så pratade man om att det här var en snygg kopia. Det här var en snygg bild, liksom. Det var fint kopierat. Det kan man inte prata om idag. För idag kan det vara så många olika uttryck. Jag fick nyligen en bok i min hand som handlar om Malmö, och det är bilder som är inom tonskala. Ja, någonstans mitt på kurvan. Det är bara gråa i hela boken. Men det är naturligtvis fotograferna vill att uttrycka något speciellt. Så jobbar ju nästan alla då. Anna Klarén kanske ni känner till, jobbar i pastellfärg. Det finns hur många uttryck som helst. Så där ser jag den sista sidan. Ja, det är trömt, eller vad man ska säga. Så där ser det inte ut. Det här är en bok av Lars Tullberg som jag
manipulerat. Jag tänkte berätta om situationen för fotoböcker i Sverige. Det är så här, och det är kanske likadant här. Det skrivs väldigt lite om fotoböcker i dagspress och i till och med i fototidningar. Så man skriver sällan om och recenserar fotoböcker. Jag tror i de två största fototidningarna i Sverige, Kamera och Bild och Foto, där är det sällan man har rena recensioner av fotoböcker. Har man någonting så är det liksom den senaste boken som berättar hur man fotograferar med telefoto. Alltså själva hantverket. Och fotoböcker har man vet på kulturredaktionen inte riktigt hur man ska hantera dem, tror jag. För att det finns ju ingen text. Vad är det här liksom? Man förstår sig inte på det, verkar det som. Och fotoböcker kanske inte ens är litteratur. För en tid sedan så fick jag bor i Göteborg. Och då fick jag reda på att man skulle starta ett litteraturens hus. Och då ringde jag genast upp dem på kommunen och så sa jag det att det är jättekul. Och då finns det en massa lokaler där och då kunde jag få komma dit och så kunde vi få ett möte som handlar om fotoböcker och sånt. Nej, det går inte. Det här är litteraturens hus, det handlar bara om litteratur. Jaha. Så det var tvärstopp. Liksom. Jag menar att fotoböcker verkligen är litteratur, för det kan ju vara poesi, det kan vara skakande verklighetsskildringar eller fantasy-inspirerande sagor eller politiska stridsskrifter. Den enda skillnaden är att man använder bild istället för text för att föra fram sitt budskap. Och de bokhandlare i Sverige som tar in fotoböcker i sitt sortiment är ganska... Det är inte många. Man kan ha 10 på sin höjd. Nätet gör förstås att vi kan beställa alla slags böcker ifrån... Oj, jag kommer. Nej, jag vill inte komma in. Att man kan beställa alla böcker, det går ju lätt och lätt. Man kan få tag på precis vad som helst. Men det finns ju någonting med fotobokning. Förläggaren Joey Rubis sa nyligen vid en festival i Bristol: "The quantity of books that are produced is enormous. But the opportunity to see those books is increasingly limited." För det är ju så att fotoboken är ett fysiskt objekt. Det är någonting man vill hålla i, man vill känna på olika papperskvaliteter. Man vill, ja, så man kan rädda så, man kan rädda så, man kan göra så här. Och det, man stansar hål och man lackar delar av sidorna om jag vackra inbindningar. Den här kan jag visa upp. Det är vinnaren av Svenska fotobokspriset förra året. Som jag har gjort en den är bränd i sidorna. Den handlar alltså om en skogsbrand utanför Stockholm. Så när jag fick den här boken när jag var ny, då kunde man lukta bort och lukta en skogsbrand. Sen är det så här, fotoböcker är ofta dyra och besökssiffrorna på biblioteken man sjunker, och så sjunker även anslagen till bokinköp, och därför så finns det oftast inte så mycket fotoböcker på biblioteken. Och jag får nog säga, generalisera lite och säga att det finns ett ointresse på många bibliotek. Det finns många bra bibliotek också i Sverige, men det finns en del som de är totalt ointresserade av fotoböcker. För de är ju så konstiga och det står ju ingen text. Man vet inte vad det är och det är så konstiga bilder och vad till det här. När två av Sveriges mest kända fotografer, J.O. Engström och Anders Petersen, gjorde en bok som heter From Back Home, då hände det att man på flera av Sveriges största bibliotek placerade den på hyllan för geografi, Värmland. Och det är ju bilder från Värmland, det kan man inte förneka, men det
Jag borde ha stått på fotografi enskilda upphovsmän. Så hanterar man det hela. Och det är väl aldrig någon bibliotekarie som skulle tänka sig att ställa Emil i Lönneberga böckerna av Astrid Lindgren på hyllan för geografi Småland. Det tror jag inte. Men det finns då olika stöd. Jag vet inte vad ni har för stödformer här i Norge. Jag tror ni har ganska bra stödformer här. Jag har försökt läsa mig till. Det finns många bra stöd i Sverige också. Vi har Svenska författarfonden, Sveriges författarfond, Konstnärsnämnden, Kulturrådet och sen naturligtvis privata fonder och stiftelser. Sveriges författarfond, som jag har jobbat en del med, de delar alltså både ut stipendier och man delar också ut, jag tror för varje boklån som man gör på ett svenskt bibliotek så sätter man av, jag minns inte, 4 av 30, men det är någonting runt 4 kronor. Och en del av de pengarna går till vår direkt upphovsman. Så att man får en liten summa på posten varje år. Man har lånat. Men då krävs det att någon har lånat den boken 2000 gånger. Fotoböcker lånas inte så väldigt mycket. Men då finns det en annan tjänst. Då kan man söka stipendier. Det finns ettåriga, tvååriga, femåriga och ett långtidsstipendium som man kan få tills man fyller 70. Jag vet inte, finns det liknande system inom biblioteksvärlden här? Nej. Alltså, ja, det er litt komplisert, men altså, du har medlemspenger, ja. Men jeg skjønte ikke, går det direkte til opphavsmann, eller er det? Ja, altså det 4 kroner går ikke, utan det 2 kroner som går direkte til opphavsmann. Ja, ja, ja. Ja, vi i Norge har vi hatt en generell fordeling, som man kan selvfølgelig, ja, som kommer oss til gode, men ikke. Ah, ja. Ikke direkte til opphavsmann. Men bokhylla, som ja, der har man også begynt å tenke at man kanskje skal ha direkte til opphavsmann, mens vi kanskje ikke er så for det da. Fordi vi tenker at de som allerede selger masse bøker, eller, ja. De har jo, ja, de må heller støtte de som. Ja, ja, som er, ja, ja. Men det går mer på politikk. Mm. Men Statens kulturråd, de har også et slags stipendium man kan få, ett efterhandsstöd. Och då får man en summa beroende på hur många böcker man har gjort och så. Det går till förlaget och förlaget kan ju ofta ha fotografen också, det är samma person. Då skickar man ut också, man köper 287 böcker, vilket motsvarar Sveriges kommuner. Så skickar man ut det till biblioteket. Men det där funkar inte alls, för att jag har så många personer som har talat om för mig att när de kommer in på sitt bibliotek, då står det, ni vet att det finns den där lådan med 10 kronors böcker. Och då står det alldeles nya fotoböcker som de har fått från Statens kultur. Då säljer de dem för 10 kronor. För att de tycker att den här var ju konstigt, den här vill inte ha. Så att, ja, dystert. Kan man tycka. Men trots det så kommer det ut fler och fler fotoböcker i Sverige och i övriga världen också. Vi vet ju att det bara ökar. Fotografer lägger ner månader eller kanske år på att sammanställa bilder och layout. Och sen kanske man vänder sig till ett förlag. Och även om man vänder sig till ett förlag så är det inte ovanligt att man får betala hela tryckkostnaden eller en del av det. Så ser det ut. Och det beror kanske på att marknaden, trots att vi som sitter här tycker att den är väldigt stor och rolig så där, är ganska liten. En bok trycks ju sällan i mer än 1000 exemplar. Skulle jag vilja säga. Nu ska vi se. Det här tankarna då som jag har pratat om, det ledde fram då till att jag startade min blogg för
fyra år sedan. Jag tänkte, jag måste berätta för folk att de här böckerna finns. Eftersom ofta så man går ut och pratar, har du sett den där nya och Martin Bodgren och har du sett den där nya och Anna Klarin? Nej, då känner de inte till vem, sa du? Det, jag gjorde någon jämförelse med liksom om det var om Anders Petersen hade varit en textförfattare, då hade han ju varit jättekänd. Men det är många av mina vänner som är ja, kulturintresserade så här, som inte hade hört talas om namnet. Liksom. Det här är en liten egen värld. Så här ser alltså min sida ut. Det är ganska lätt att starta en sån här. Man går in på någonting som heter WordPress. Det finns något annat. Det finns en olika sådana här mallar. Då följer man en mall. Och sen är det bara att lägga in sina... Det svåra är att skriva naturligtvis. Men just det här, det sköter sig själv ganska bra. Och, så att jag lägger in alldeles för få recensioner. Jag har många, jag har en hög med böcker hemma just nu som jag ska skriva om. Och, jag skriver om ungefär 3 böcker i månaden. Jag har 3 stycken personer som hjälper mig också. Och som jag brukar skicka över en del böcker till dem. Jag är inte inne med så. Ja, vad ska jag säga mer om det här? Jo, jag kan säga lite grann om hur man... Jag försöker hålla det hela ganska kort. Inte skriva några väldigt långa saker. För att jag tror att när man läser på nätet så vill man ha en ganska kort, koncis beskrivning av vad det handlar om. Och jag är väldigt noga med att inte kritisera allt för hårt. För att jag försöker alltid finna, även om jag själv inte är så jätteintresserad av någon bok, så försöker jag finna de kvaliteter som finns där. För man måste ju komma ihåg att det här är en person som har lagt 50, kanske 100 000 på att göra en bok. Man kommer aldrig få igen de där pengarna. Och deras bok kanske inte blir omskriven mer än ett par gånger. Och då är det är liksom väldigt tråkigt då om det är en fullständig nedgörande. Så man får ju akta sig för vad man säger. Men man får påpeka naturligtvis om man tycker att det här var kanske inte så lyckat och det här kommer man att utveckla. Men det finns vissa kvaliteter som man... Så försöker jag göra i alla fall. Böckerna, det har blivit så att de kommer till mig. Från flera förlag skickar man böcker. Och en del, de som jag tycker väldigt mycket om, de sparar jag. Många går vidare till sådana bibliotek som jag litar på. Som Hasselbladsbiblioteket i Göteborg till exempel. Eller, ni vet att det var en fotfestival i Landskrona kanske. Och just på museet där har man ett bibliotek. Man försöker bli en slags huvudstad för fotografi i Sverige. Så går det till. Ja, den här upplagan då, fotoböcker, 1000 ex eller mindre. De här böckerna, den här är gjord i, den tror jag är gjord i 100 ex. Det beror ju på att tidigare kunde man inte göra mindre än 1000 nästan. Man tryckte på knappen på tryckeriet och så sprutar ut 1000 böcker. Nu kan man göra 25 för vad man vill. Och sen har jag någon berättelse här som jag har hört den flera gånger. John Sarkowski då på MoMA på 60-talet. Han tänkte göra något nytänkande i samband med ministern. Det var en Winogrand-utställning och
istället för att trycka 1000 x så bestämmer man sig för att jag trycker in i 12000 x och så sätter jag ner priset rejält. Men det blev totalt för han sålde 300 böcker som man brukade sälja på alla utställningar. Så jag har en annan jämförelse som jag brukar tänka på ofta. I en stad som heter Lund i södra Sverige, där samlas varje år på ett hotell trollkarlar. Och det är alltså alla från 15-åriga nybörjare till Jola Vero. Så trollar de för varandra. Och sitter i baren där och drar mynt ur öronen och sånt här på varandra. Och de har jättekul. Till och med har jag sett, jag åkte upp med hissen på ett hotellrum och då gjorde de ett snabbt korttrick i hissen på vägen upp liksom. Så att, och lite grann tycker jag så med fotoböcker. Gösta Fleming har ett förlag som heter Journal som ni säkert känner till eftersom han har varit mycket verksam i Norge. Han sa så här att det här med fotoböcker, det är lite grann som att samla frimärken. Det är lite grann som att samla frimärken. Man söker upp sina samlarkompisar och det gör man då på, inte på bokmässan i Göteborg där han brukar sitta. Där är det ingen som är så intresserad av alls. Eller det är sällan någon kommer fram till hans mål. Men däremot på offprint i Paris eller på Coffee and Books, den lilla källaren i Paris, under Paris Photo i november. Där liksom står folk och bläddrar och river i hans böcker som tusen. Så ja, jag vet inte om ni håller med mig, men jag tror det. Jag tycker det är en liten värld. Jag tänkte köra en kort historik över svenska fotoböcker för att vi ska få lära er någonting. Det är Sveriges första fotobok. Det är, den heter Molins fontän i fotografi. Och det är 7 inmonterade originalfotografier. Som visar inte Molins fontän, utan en gipsmodell till Molins fontän. Så att det är så här ser det ut inuti. Och sen är det olika poetiska stycken av Carl Zetterhoff, herr Ann Zetterberg. Johannes Jäger, fotografen, 1866. Och det här blir väldigt kort nu, så att, och det här, ni ska se också att jag har naturligtvis valt böcker som jag själv tycker om, så att om ni tycker att urvalet snällt så kan jag göra det jag tycker om. Jag är ganska intresserad av den här dokumentären sen, eftersom jag som ni har gått på Christer Strömholms fotoskola. Det här var ett projekt som inte någon fotograf initierade utan en författare som heter Ivar B. Johansson. Han knöt till sig några av landets två främsta fotografer. Så gjorde han en hel serie som kallas för den sociala fotobildboken. Det här är några av böckerna. Okänd Paris och Se genom väg. De andra heter Ålderdom. Och kanske det mest kända heter Statare i bild. Statare, det var alltså sådana som jobbade på stora mantgårdar. Så det kom väldigt dåliga frågor. Det här är böcker som väckte stor uppmärksamhet när de kom, för att det här var ju saker senare, eller som vi nu kallar romer, att man skulle göra en bok om dem. Det var ju någonting man inte ville prata om, liksom, utan att de fanns och att de reste runt på vägarna. Men här försökte man då beskriva deras liv. Den här boken, den känner ni säkert till. Sune Jonsson, han är Hasselbladspristagare och en av våra största fotografer. Och jag tycker det var intressant med den här boken. Och det är någonting som jag,
har ju alltid tyckt att det här var en helt otrolig bok. Han beskriver en liten by i Norrlands inland. Och men vad jag inte tänkte på kanske då när jag läste den kom ut. Den kom ut 1958, jag läste den på 60- och 70-talet. Vad jag inte tänkte på då, eller inte visste, det var att han hade gjort en slags gestaltning. Han hade tagit flera bilder som han tyckte passade in i andra byar och hävdade att de låg i den där byn. Han har till exempel Emil Johansson som förekommer i boken. Han hette egentligen Johan Engman. Och han målade upp historier omkring de här människorna som förekommer. Så det är en slags väldigt djärv, ska man säga, blandning mellan fakta och fiktion. Och då på 70-talet när jag läste den, då var det ju så här, vi diskuterade ju väldigt mycket. Man kommer in i ett rum och ska ta några bilder. Man tycker den här grejen står i vägen, får man flytta på den då? Nej, det får man absolut inte göra. Det ska vara precis som det ser ut. Det var den regeln som var för då. Han var liksom ganska modig, men han hade en tanke att han ville liksom inte utsätta de här människorna för offentlighet. Trots att han fotograferade dem, så ville han skydda dem. Och det funkade ju på den tiden, när inte internet fanns eller fanns inga undersökande journalister som intresserade sig för det där. De kunde ju vara där anonyma på något vis, fast man såg inte det. Idag skulle det aldrig fungera. Det skulle ju ta 10 minuter, sen skulle man byta identiteten på alla. Agneta Ekman gjorde en bok 1967. Var det. Den var ju ganska nyskapande när den kom. Det var också för fotoförsökstid och sånt där. Det var ju många som hade manipulerat bilden. Det har vi sett sen fotografins barndom. Men jag tycker att den här gjort det väldigt bra. Det handlar om Palmaja. Palmaja är alltså någonting som heter skogsrå. Vad heter det på norska? Ulde. Ja, som beskriver i boken på ett väldigt poetiskt sätt. Hur man kunde åka ut om man gick in i skogen. För långt. Den här boken har kommit i nytryck nu. I år. På förlaget Journal. Men mycket bättre tryck. Det här är en ny just. Här är sånt där fotobåtar. Hur många kvinnor finns det i linjen? Det ska finnas 4 där. Här är det där Agneta Ekman som är ute på. Och det man har ju lagt ihop. Det här var det mera det som var den rådande trenden på 70-talet i Sverige. Man skulle skildra arbetet, gärna hårt kroppsarbete. Man gav sig ut på skeppsvarv ute i skogen och även på gjuterier. Man skulle vilja solidarisera sig med de som jobbar med de här förhållandena. Det är en fotograf som heter Fanny Hermansson som gjorde många böcker för myterier och han reste ut i världen också. He independent for Ireland. Even. Så här, det var väldigt svart och sotigt.
har en liten en bild här. Så kunde det se ut. Det var den tidens ideal. Så skulle det se ut. Spridningen av fotoböcker fick ju ett väldigt uppsving med den här serien som initierades av fem personer som också stod bakom en fototidning. Den här serien, det var alltså en bokklubbsidé som det kom ut 19 titlar. Jag ska se om jag har en årtal, det är på 70-talet. 60- och 70-talet som den där fanns. Den första titeln var att Gröna Lund, Anders Pettersén. Så kan man betala 3-4 000 för att få bank varje år. Trots att det trycktekniskt är en väldigt dålig bok. Men det var Anders första bok. Så det är liksom. I den här serien kom det ut först 19 böcker. Sen kom ytterligare en serie som heter den här serien heter Aktuell fotolitteratur. I den här första 19, då var det alltså en kvinna och 18 män. Och det är ganska typiskt. Jag gjorde en uträkning, den här tyska förlaget Steiger. Inte för att jag vill hänga ut dem, men jag tror det är rätt så allmänt att det ser ut så. Det är mest män som jag tycker. I alla fall, i Steigers katalog, där var det 25% kvinnliga fotografer. Resten av män. Jag tror det är så. Ja, vi kan ju räkna här. Sådär, så är det också. Det ser ut. Där i alla fall en kvinnliga fotograf som Johanna Erlander. Det var ju också i den där tidsamlingen när man ville skildra kvinnors vardag och kvinnors arbete. Så, nu kommer vi till samtiden. Samtida fotografi. Och då är det så att svensk fotografi, den är ju naturligtvis väldigt internationell som alla andra fotografi. Man lånar influenser från varandra. Jag tror att alla konstformer lånar från varandra väldigt mycket. Men jag tror inte fotografi lånar mer än andra konstformer. Hinner jag prata lite tidigare? Martin Powell har gjort på sin blogg, han har listat några av de vanligaste klischéerna. Den första anser han vara above ground landscape with people. Och det var, han menar på en av de viktigaste representanterna av Gursky, mannen är Simon Roberts naturligtvis, med de här små figurerna i det stora landskapet. Och som nummer två var han, the bent lamppost. You see this a lot in the USA, where they are blessed with many bent lampposts. The scene is urban and generally quite run down. This can be tracked back to Steamer Shore, amongst others. Bartur Björk har också många bent lampposts. Så nummer tre har han, the personal diary. Och där nämner han Man Golding, Larry Clark, Evan Elsken och naturligtvis i Sverige då J.H. Engström, Anna Klarén, representant för sånt. Men här är i alla fall Trinidad Carillo som har gjort en liten bok. Så ser den ut. Ni får gå fram och titta på de här sen efteråt om vi har
har vi tid så får jag prata en kvart till. Det är lite intressant, för den här boken gavs ut på ett förlag som heter Farewell Books. En kille som heter Mårten Lange i Göteborg, som han stod upp på en sammandragning som vi hade för som handlade om fotoböcker. Så sa han att jag har tänkt ut en bok om året. Jag har inga pengar, men jag ska ändå göra det. Eller flera böcker om året, eller vad han sa. Han gjorde det under flera års tid. Och då gjorde han alltså, de flesta av hans böcker är svartvitt, så det var ju väldigt billigt. Han gick till ett sånt här kontorstryckeri neråt gatan och så tryckte han 100 ex. Så sålde han dem, han gjorde en hemsida. Han knötte till PayPal och han hade ett stort nätverk bland sådana här fanzines. Och så att han fick ut dem där i världen. Många av de där böckerna är naturligtvis sådana här antikvariatsfynd nu, eller de betingar höga priser för att de sålde sig så små upplagor. Han tryckte aldrig någon ny upplaga, utom den här boken då, som vann Svenska fotobokspriset. Och blev ganska uppmärksamma, och så då tryckte han en ny upplaga och sålde hela upplagan till Europa. Det var inget nytt han kom med. Vi känner till Ed Hochey som gjorde de här 26 gas stations och sådana saker. Det är ett slags väldigt billigt sätt att göra böcker. Och jag är lite förtjust i det där att man gör små böcker och så vidare. Jag ska se vad de här. Det är en bok ifrån, det är en slags, det är hennes vardag, men det är, hon får en väldigt poetisk skildring av hennes barn och hennes gång och delar. Så, då går vi vidare till nästa. Anna Ernestam. En bok som kom för något år sedan. Och hon blandar alltså gamla dagboksanteckningar, bilder och andra texter. Så att det är fakta, fiction och poesi. Jag ska läsa ett kort stycke. Jag tycker hennes texter nästan bättre än bilderna. Göteborg 2004. Mamma och pappa hade lille konvaljer i sin brudbukett, men fotografiet som är anledningen till att jag vet det här har legat i fixet för kort tid och blivit fläckigt. En gång rev jag ur en dödsannons ur en tidning. I den stod det Lilje Konvalj nummer 17, där en bild på blomman skulle vara. Och längst ner i annonsen stod det Hälsa till pappa ska stå i kursivt. Det stod inte ens i kursivt. I vissa fall blev det feltryckt till och med dödsannonsen. Sådana små betraktelser på vardagslivet. Så här ser jag hennes bok. Nina Koronen. Den finns på teater som bor i Sverige, eller bor i Sverige. Har ni gjort en bok om män på den spanska Atlantkusten, en liten fiskeby. Den här boken har tagit åtskilliga år att göra. Hon är sån ställe hon återvänder till år efter år. Och hon visar lackhör där till minoretet och har fått omtalat för honom. Och hon ser repet som en slags symbol för de här männen som är ungkarlar eller änklingar. De lever ensamma och sitter på baren och de åker ut och fiskar och ingenting speciellt ändras i deras liv, utan de bara rullar på. Repet kan både vara någonting som fångar in dem och någonting som är nödvändigt i deras arbetsliv.
Den boken vi gjorde på Evig förlag och höll på att kosta. En bok behöver ju inte se ut som en bok. I Sverige, eller i Stockholm ska jag säga, så finns det ett företag som heter Norrmalms kartongfabrik. Som har blivit väldigt populärt av en anledning bland fotografer. Och det här är alltså en fotograf som har gjort en låda med lösa bilder. Så här kan man göra sin egen bok. Man kan lägga bilderna i den ordning man vill. Bilderna kommer från en gammal sommarstuga. Han har tagit närbilder med blixt. Så ni får titta på den sen. John Webb, en fotograf från Malmö, har gjort en bok som är en slags meditation, kan man säga. Det är bilder på äppelträd. Den är en bok. Man får bläddra och så ser man, nej men såg jag inte den bilden. Nej, där hängde ett äpple. Och med tiden så blir det väldigt, man känner sig som innesluten i någon liten, där de här bilderna är tagna på Österlen i Skåne. Där är det jättestora äppelträdgårdar. Och man känner sig lite grann som om man var där. Det är en del. Där kan det se ut. Det här är en liten bok som också ligger i en sån där låda då. Som handlar om ett cykelbud. Som vi gjorde i 100 exemplar. Jag tror mycket av den här tagen med sån här, action-kamera som man kan köpa nu med. För en ganska billig film. Väldigt bra grej. Det finns inte en skarp bild nästan. Där tror jag är något skönt. Det ser ut bilden. Ja, då är jag nästan klar. Då ska jag bara tala om vad man kan få veta mer om svenska fotoböcker. I den lilla boken som heter Foto i bok och som är utgiven på journal. Jag har en lista på alla böcker jag pratat om här framme. Det kan ni komma och hämta. Den här berättar om den svenska fotobokens historia av en som vet. Gösta Klänning på 1700-talet. En annan bok som berättar den svenska fotografins historia från 1970 fram till år 2000. Det är ett doktorandprojekt. Det är en kille som heter Niklas Östling. Och det, som ni ser, det är många böcker. Det är åtta någonting här. Den är inte riktigt färdig än. Den kommer att vara i 12 ex. Det är ungefär som den astronomiska boken. Det är en jättetjock bok som kommer att säljas i någon slags låda. Det är himla bra att han har gjort det, för att det är ingen annan som intresserar sig för det. Jag menar, fotografi är inte så där vanligt forskningsområde egentligen. Det har blivit det mer och mer, och han har verkligen greppat en stor grepp. Ja, jag skulle vilja bara sluta. Här finns en liten film. Den är väldigt kort. Men det berättar om hur man kan jobba med fotografer. En fotograf som heter Per Englund. Han jobbade ihop med en konstnär som byggde en utställning på ett galleri, Galleri Thomasen i Göteborg. Han byggde en utställning under 5 dagar. Publiken fick komma och titta medan man byggde. Mitt i rummet sitter Per med ett bord, med en laserskrivare, en kamera, en skärmatta och ja, ni får se hur det går till. Så gör han 5 böcker under dessa 5 dagar. Och så lägger man naturligtvis. Så det är inget ljud på den. Den kan inte.
Jag har sett att det är böcker är många. Det ska vara så lite. Väldigt, Per är väldigt intresserad av just den här framställningsprocessen. Han är fotograf då, i grunden, men han har även utbildat sig till tryckare då, för att kunna göra hela processen från början till slut. Även i professionella, mer professionellt sätt än det här. Där man får det att bygga utställningen. Även dessa lådor som är så väldigt populära. Så de har han beställt i förväg. Så